Hej och välkomna till min bilkanal Trafikmagasinet 2.0. Funderar du på att ta hem en amerikanare till Sverige så är mitt bestämda råd, gör inte det. Det kan bli en väldigt dyr och dum affär av flera skäl. Dollarkursen gör det mindre förmånligt, men framförallt är det ju så att många fina amerikanare har redan hittat vägen till Sverige. Och det är lättare att hitta en välskött amerikansk bil från 50- och 60-talet i Sverige än vad det är i USA. Och det är dessutom mer ekonomiskt förmånligt. Sen är det också så att reservdelar till amerikanare är det väldigt gott om i Sverige, men det kan vara knepigt att få tag i dem i USA. Men så har det ju inte alltid varit. Under glansdagarna då skulle nästan alla importera en amerikanare, och jag var en av dem naturligtvis som ville testa och se hur det skulle fungera. Och i det här avsnittet så tar jag hem min Cadillac 69 Cabriolet. Välkommen till Trafikstudion här i Falun och vårens sista trafikmagasin. Japan ska vi bjuda på i form av en konsumentgranskning av Nissan Sunny, en bil som finns i tre utföranden. Och vi har kommit till det fjärde avsnittet i vår serie om vardagskrockar. Och det här som vi ska titta på nu, det är ett exempel på att våra bilar blir säkrare och säkrare för de åkande. För i rattcentrum på den här bilen sitter en krutladdning och ska vi säga en plastpåse. Ja, vad har det här nu då med säkerhet att göra? Det låter ju närmast som ett aprilskämt. Ja, vad det handlar om, det är vad amerikanerna kallar för airbag. Det är alltså en luftkudde som blåses upp vid olyckor och som ska fånga upp huvudet när man kastas framåt för att minska eller kanske helt undvika skador. Ja, det här med airbag, det är ju för sig ingenting nytt. Det har funnits sedan mitten på 60-talet och finns idag som tillbehör till mer exklusiva bilar. Men det är komplicerade konstruktioner man använder idag. Det behövs känselkroppar runt om i bilen som ska ge signal när den här kudden ska blåsas upp. Det är komplicerade och dyrbara konstruktioner. Det här är en helsvensk konstruktion som vi kan visa idag, och den skiljer sig därför att allting sitter koncentrerat hit till rattcentrum. Den behöver inga känselkroppar runt om i bilen. Och vi ska visa hur den här fungerar. Det har aldrig gjorts tidigare på det här sättet. Och pass upp, för nu kommer det att gå snabbt. Det vita vi ser här, det är talk som har fungerat som smörjmedel till den här kudden. Ja, det gick så snabbt så vi ska titta på det här en gång till, filmat med höghastighetskamera, så vi verkligen hinner uppfatta vad det var som egentligen skedde. Allt det här sker alltså fruktansvärt snabbt. Luftkudden, ska vi säga, den ersätter på intet sätt bilbältet. Det är väldigt viktigt att komma ihåg, utan ska ses som ett komplement helt enkelt. Och ska göra då att när huvudet slungas framåt så ska det dämpa eller kanske helt förhindra skador. Hur pålitlig är då kudden? Ja, samma krav gäller för den här som för flygsäkerhetsutrustning, säger konstruktörerna. Exakt när kudden kommer ut seriemässigt, det vet man inte än. Men det är en intressant svensk konstruktion som också kommer att finnas hos andra bilmärken om några år. Den här olyckan inträffade precis här, på en stor och bred väg, en huvudled. Här kommer en mindre väg med skyldighet att lämna företräde. Tydligare än så här kan det väl knappast bli. Vi ser skyltarna. Men kan man missförstå det här? Ja,
Det kan man tydligen. Bil A, den som kommer på den mindre vägen, körs av lantbrukare Kurt Andersson. Kurt är på väg till sin bror, en färd på cirka 15 mil. Kurt kör inte ofta så här långa sträckor. Det blir mest till affären och andra närliggande mål. Den här vägen är ny för Kurt. Han brukar ta en annan väg. Men den håller han på att reparera nu i höst. Kurt tar det alltid mycket försiktigt när han är ute och åker. Bil B. I den sitter Per Bengtsberg. Veterinär som har bråttom idag. Ska hinna med flera besök och är försenad. Typiskt nog är vägen lite kurvig här. Och nu har han hamnat bakom en som inte alls har bråttom. Och som han inte kan köra om. Inte minst på grund av alla mötande bilar. Per är nu verkligen irriterad. Tänk att folk kan ligga och lusa så här på vägen. Men snart kommer en rakare väg, det vet Per. Och där kan han äntligen köra om. Kurt börjar nu närma sig den stora vägen där han ska vika av till höger. Ser skylten om skyldighet att lämna företräde i god tid och sakta ner. Kurt ser sig noga för. Det verkar klart. Inga bilar från det hållet. Och åt höger är det rent på den här sidan vägen. Men nu kan äntligen Per köra om. Samtidigt som Kurt svänger ut på vägen. Ja, vem håller ni på där hemma? Per som gjorde omkörningen eller Kurt som svängde ut på stora vägen? Medan vi funderar på det här så tittar vi på en bilnyhet från Finland. För därifrån kommer den här. Det är Saabs 900 Turbo som cabriolet. Och det är en populär bil. Den byggs i 12 bilar per dag i Osikaupunki, alltså i finska Nystad. Och nästan alla bilar skeppas direkt till USA. För där är suget enormt efter bilar i cabrioletform, bilar utan tak. Och speciellt då om de kommer ifrån Europa. Och det höga priset det avskräcker inte. Den här bilen kostar runt 200 000 kronor. Och samtidigt så åker allt fler svenskar över till USA för att nu när dollarn har rasat köpa med sig hem 50- och 60-talsbilar då som cabrioler. Det är i det här klimatet som bilar utan tak är ett naturligt inslag i trafiken. Så har det varit sedan bilismens barndom, och när vi svenskar tänker på cabrioler så är det kanske på de gigantiska slagskeppen från 50- och 60-tal med mullrande V8. Cabriolet är bilen med himmelen som tak, skrev en författare på 60-talet. Och nu, 20 år senare, så nästan köar svenska bilentusiaster för att hitta den där amerikanska drömcabriolet att ta med hem till Sverige. Annonsbladen är gigantiska i omfattning och ger god hjälp. Sen krävs förstås att man kan skilja bil från bil, för det är lätt att bli lurad, speciellt som utlänning. Det här var hustruns shoppingbil i en Florida-familj, men bensinnotan blev för dyr och den såldes till en nu lycklig svensk. 2,5 ton plåt rullar förbi. En 69 Cadillac i originalskick. När den här var modern i USA åkte vi svenskar runt i folkvagnar, PV och Amazon. Och nu fälls taket upp för allra sista gången i USA. Och bilen från soliga Florida lastas i container för skeppning till kyla och regn i Göteborg. Varje vecka året runt upprepas det här. Dollargrin från bilismens glansdagar i USA importeras till bilentusiaster och lossas i Göteborg. I Frihamnen väntar rader av importbilar på att papperskvarnen ska mala klart, och det som var självklart i bilens hemland USA också ska accepteras av byråkrater i Sverige. Ingen rost trots 30 år i trafik.
De bästa bilarna kommer från stater som Kalifornien, Arizona och Florida. Och med plånboken betydligt tunnare efter att accis, moms och alla pålägg har betalt så rullar den ut på svenska vägar. Och någon sommardag mellan regnskurarna kanske till och med cabriolén kan fällas ner. Ett monster och symbol över bilismens avigsidor. Eller en 60-talsdröm som går i uppfyllelse. Ja, allt beror på vad man själv tycker. Den vita skinnklädseln har klarat Floridas stekande sol. Men om klädsel och resten av bilen också för den delen ska klara nordisk klimat, ja, det återstår att se. Ja, den här gången var det ett fynd det handlade om. Men risken att bli lurad när man köper bil är faktiskt betydligt större i USA än i Sverige. Vi har träffat en som vet. Leif Rosenqvist med egen bilverkstad i Cape Coral i Florida har på nära håll sett hur svenskar försökt köpa drömbilar. Istället har det slutat med ekonomisk ruin och trassel med myndigheter och polis. Ja, när det är många svenskar som aldrig har varit över i USA, de tror att det är bara att flyga över här och gå in till en bilhandlare och köpa en bil, köra den till hamnen och skeppa hem den och tulla in den, men det är faktiskt mycket mer så. Det är en och annan som blir lurad också. Det är hemskt många som blir lurade när de hör att du inte behärskar språket och så försöker de dra nytta av det. Ja, och i flera delstater i USA så har man skärpt alla regler när det gäller export av bilar ut ur landet. Och man kräver numera en rad dokument om den som äger bilen och om fordonet i sig. Vi ska titta på bilen som vi följde, Cadillacen från 69. Hur mycket den kom att kosta innan den var här hemma i Sverige och fick köras på våra vägar. Inköpspriset var 15 000, billigt eller hur? Sen kom exporttullen i USA på 500 kronor, frakten från Fort Lauderdale till Göteborg 7500, svensk accis per kilo, moms och andra skatter blev 28700. Vägning, besiktning med mera blev ytterligare en tusenlapp, 52700 blev slutsumman, nästan fyra gånger så mycket som vad bilen kostade i inköp i Florida. Och nyare bilar än den här 69an som vi har följt, den kräver mer ändringar för att bli godkända av Svensk Bilprovning, och då kostar det förstås också extra. Vad som exakt krävs av olika årsmodeller för att man ska få ta in dem i Sverige, då har Svensk Bilprovning sammanställt i det här häftet. Och utan det här i hand ska man inte ge sig på att försöka importera en bil. Ja, funderar man då på att köpa en privatimporterad bil som finns här i Sverige, så finns det en del annat att tänka på. Man måste kolla att accisen verkligen är betald utav den som har importerat bilen. Bilen kan mycket väl ha nummerskylt utan att första ägaren för den skulle ha betalt skatten. Och då väntar en smäll på 20, kanske 30 000 kronor för den nya ägaren som får stå för accisen. Så ett tips är att kolla med bilregistret om man ska köpa en privatimporterad bil i Sverige, om den första ägaren verkligen har gjort rätt för sig. Nissan Cherry var en populär japan i Sverige, men nu har modellen försvunnit och ersatts av den här, Nissan Sunny. Den här bilen, Nissan Cherry, har sedan slutet av 70-talet i Sverige gjort sig känd som en enkel, slitstark, pålitlig och mycket billig bil att äga. Men nu är det slut. Cherry försvinner som modell och ersätts med en helt ny bil, nya Nissan Sunny. Sunny är en ny bil, men själva namnet är inte nytt. Det har faktiskt funnits med i över 20 år i Nissan-leden. Det här är en Sunny Coupé. Det är en liten sportbetonad bil, och sådana är det ganska ont om bland just småbilar.
Men annars är Sunny faktiskt en hel modellserie med flera olika karosser och utrustningsalternativ. Att vi valt att titta just på kupémodellen beror på att det är så pass sällsynt med lite sportig extravagans i småbilsklassen. Sportkupén finns för övrigt också i en GTI-version. Prismässigt då? Ja, kupén kostar 88 500, men en vanlig Sunny kan man få ifrån 69 900. Servicekostnaderna kan vi helt glömma för de 3000 första milen. Reparationerna också, de är nämligen helt gratis. I grund är Sunny Coupé likvärdig med de övriga Sunny-modellerna. Men kupén har, vad man först lägger märke till, skålade framstolar. Och bland finesserna så hittar vi också justerbar ratt. Körställningen är inget att anmärka på. Men man sitter väldigt nära inre islagsytor, exempelvis uppe vid förarens huvud. Instrumentbrädan är på japanskt manér enkel men funktionell. Instrumenten är stora och tydliga. Reglageplaceringen får godkänt. En bra detalj är de många utsläppen för värme och frisk luft. Och vad det gäller den inre säkerheten har Sunny ungefär lika mycket stoppade paneler som övriga småbilar. Bara som jämförelse kan vi titta på gamla Sherryn. Skillnaderna mot den nya är inte särskilt stora. Baksätet i kupén då, den nya Sunny. Ja, det är väl fråga om det i kupémodellen överhuvudtaget är förtjänt av namnet baksätet. För det första så är det svårt att ta sig in. Och för det andra så måste man vara något av fakir för att kunna sitta där. Knäutrymmet, ja, det är lika med noll. Och huvudet, det slår man i taket. Så baksätet har inte plats för mer än maximalt ett par halvstora småbarn. Sunny Coupé är ju en halvkombi och hela bakrutan är också baklucka. Men lasthöjden bak är på tok för hög. Utrymmet är inte heller mycket att skruta över. Men åker man bara två så kan baksätet fällas ner och då blir det rätt hyggligt plats för bagage. Japanska bilar och vinter då? Ja, det brukar inte vara något problem, inte ens när det är så här kallt som minus 24 på morgonen efter en kall natt. Hur klarar sig då Sunny? Ja, det tar inte många sekunder förrän Sunny är igång. På ett markant sätt skiljer sig nya Sunny från gamla Sherry. Sunny känns som en större och mera påkostad bil. Medan gamla Sherry var plastig och gav ett lite smäckigt intryck så verkar nya Sunny vara mera noggrant byggd. Samtidigt är ljudnivån både från väg, kaross, hjulupphängning inte alls lika hög som tidigare modeller. Och det är något som faktiskt är mer framträdande i den här kupémodellen än i de övriga Sunny-modellerna. 1981 så fick Sunny framhjulsdrift för första gången och givetvis har även den nya modellen drivning fram. Men vi kan väl också tala om att en fyrhjulsdriven modell av Sunny är på gång även om den ännu inte har kommit till Sverige. Sunny är en mycket lättkörd och smidig bil. Styrning, bromsar, växellåda är enkla att hantera och det gör att det är lätt att ta sig fram med bilen. Sikten från förarplatsen framåt är alldeles utmärkt, men det blir avsevärt sämre när man tittar snett bakåt. De stora bakre takstolparna är ovanligt tjocka och siktskymmande. Men sikten rakt bakåt har man inga problem med, bara man väl lärt sig att bilen faktiskt slutar direkt efter bakrutan. Alla Nissan-modeller körs idag på blyfri 95-oktanig bensin. Bensinförbrukningen för Sunny är i stadstrafik 0,91 och på landsväg 0,78. Och så ska vi över till vår hala slalombana. Att Sunny är lättkörd och smidig, det märks naturligtvis när man kommer hit. Men Sunny understyr gärna. Och det betyder att den vill kasa över framhjulen vid stora rattutslag. Det är något som gör att man kan tappa kursen om man kör lite för fort. Titta själva ska ni få se. Sunny vill gärna kasa över framhjulen och då får man ratta ordentligt för att hänga med. Titta här. För att vara en så pass liten bil som Sunny så går den riktigt stadigt även på isiga och snöbelagda vintervägar.
Sunnyn har en mycket behaglig fjädring som ger en bra komfort. Mycket bidragande till det här med komforten är naturligtvis den delade bakaxeln. Men den gör sig också påmind genom plötsliga bakvagnsläpp i sidoförflyttningar på vägen. Det märks kanske inte så mycket på vinterväg, men i torr vägbana, ja, då kommer de tendenserna fram, exempelvis vid en undanmanöver. Men det kanske bör tilläggas att även om sladdtendenserna finns, så är det inget som är alarmerande farligt. Kraftkällan i Sannu är en fyrcylinder 1500 kubikare med en enkel överliggande kamaxel. Effekten är 70 hästar eller om man så vill 52 kilowatt. Den här motorn har funnits i flera tidigare Nissan-modeller och visat sig både snål och långlivad. Växellådan är femväxlad och den kan också fås med automat. Ur rostsynpunkt så kan noteras att till och med huvens gångjärnsinfästningar är tätade, liksom också plåtskarvarna under huven. Det är bra. Ja, linjerna på den här Sunny Coupén är onekligen ganska sportiga. Men om man därmed förleds att tro att även chassit skulle ha sportkaraktär, ja, då bedrar man sig en hel del. För tittar vi under, ja, då ser vi att det ser ut precis som på de flesta andra japanska småbilar. Och det betyder fjäderbens framvagn, framhjulsdrift och tvärställd motor. Inga märkvärdigheter här alltså. Här är väl förresten en detalj som vi inte alls tycker om, att kablarna här hänger så utsatta precis i nosen. Föregångaren till den här Sunnyn, det vill säga Nissan Cherry, den var den första Nissan som på allvar fick galvaniserade och försinkade plåtar i karossen. Man hade vissa partier, bland annat trösklar och en del utsatta ställen i botten. Och det visade sig vara ett bra recept, och det receptet har man hållit kvar vid även för Sunnyn. Och därmed så tror jag nog att rosten kommer att kunna hållas borta även på den här modellen. 6 års rostskyddsgaranti är förresten standard. Tanken ligger där den ska, långt in i bilen. Men bakvagnen, ja, den är utav en konstruktion som man väl kan ha en del synpunkter på. Det är väldigt korta bärarmar här och sen då fjäderben. Och det ger ju för sig en väldigt bra komfort. Men det ger också tyvärr en vinglig gång, speciellt om man ska göra en undanmanöver. Och det är inte bra. Nissan har i många år skördat stora försäljningsframgångar med sina småbilar. Och inte minst då med den här modellen, Nissan Cherry. Den var för sin tid en väldigt enkel och billig bil som gav sin ägare låga totalkostnader. Efterträdarna då? Ja, nya Sunny-serien är lite mer intressant än gamla Cherryn, och det beror på att det finns flera karossvarianter på Sunnyn. Dels finns den som halvkombi, men den finns också som en lite extra rolig sportkupé. Och det är väl kanske lite intressant bland småbilar att det finns en liten sportig variant. Det betyder att man inte behöver lägga ut någon förmögenhet om man ändå vill åka lite sportigt. Fast ska man se det praktiskt, ja, då ska man väl välja halvkombin i alla fall. Så Kerstin, har du kommit in med en bunt tittarfrågor? Ja, har ni fått en sån här i brevlådan, så släng den inte med den vanliga reklamen. För det här är Länsstyrelsens sätt att tala om att vi går mot ljusare tider. Så här står det. Funderar du på att släppa ut ditt avställda fordon på vårbete, så fyll i den här. Kortet är avsett för alla som haft sina bilar eller motorcyklar avställda under vintern och funderar på att ta fram dem nu i vår. Fyller man i den här blanketten i tid, så ska man slippa onödig väntan hos Länsstyrelsen. Ja, de har också lagt om sina rutiner på Länsstyrelsen när det gäller det här med skattekvittot. Numera löser man inte ut det här mot postförskott som tidigare, utan man får ett inbetalningskort, betalar in pengarna och sen efter 5-10 dagar så kommer skattekvittot i ett vanligt kuvert. Så har vi en fråga som återkommer väldigt ofta i brevskörden just nu, främst från Sydsverige faktiskt. Och den lyder så här: får jag ha sommardäck fram på bilen och vinterdäck bak? Nej, det får man inte. På personbil får man inte blanda olika däcktyper. Och det betyder att man inte får kombinera radialdäck, diagonaldäck, sommar- och vinterdäck, dubbade och odubbade däck. Utan alla 4 däcken ska vara av samma typ. Så har man till exempel vinterdäck på drivhjulen, så ska man ha vinterdäck på de andra 2. De här reglerna kom den 1 juli 85. Av breven märker vi att tittarna blir mer och mer medvetna om bilarna och miljön. Och en fråga är om diesel är mindre giftigt än bensin, eftersom dieselbilarna inte har någon avgasrening.
Ja, vi frågade Naturvårdsverket om det här och där säger man att dieseln är farligare än bensin från hälsosynpunkt. Men att skadorna på naturen, då tänker man på försurningsskadorna, ja, de blir mindre än med bensindrivna bilar. Då talar vi om bilar med katalytisk avgasrening. Sådana bilar ger alltså renare avgaser än dieselbilar. Att inte dieselbilarna då är avgasrenade, ja det beror bland annat på att det är tekniskt svårlöst helt enkelt. Men Naturvårdsverket räknar ändå med att personbilar med dieseldrift ska ha någon form av avgasrening inom 2 år. Allt för att få en bättre miljö. Ja, ett sätt att spara på miljön kan vara att sätta bilen på tåget. Ja, det är faktiskt möjligt nu i sommar när SJ sätter in speciella biltåg för att korta av avstånden mellan Skåne och Norrbotten. Efter framgångarna de senaste åren så blir det fler turer mellan Malmö, Luleå och Kiruna och Göteborg, Luleå och Kiruna. I fjol blev avgångarna fullbokade långt i förväg. Många semesterfirare utnyttjade tåget för att slippa sitta bakom ratten i sådär 150 mil. Priset då för bil och förare enkel väg, ja det är 1900 kronor. En familj med 2 barn får betala 2650 kronor. I bägge fallen ingår sovplats. Ja, långresor har en gemensam sak, oavsett om vi åker tåg, bil, båt eller buss. För även om man sitter bekvämt så kan det vara svårt att sova. Och det här kan vara en lösning. Såna här kuddar finns i olika typer och de ger bra stöd åt nacken. Och eftersom de går att blåsa upp så tar de liten plats när de inte används. Och vi har hittat nackkuddar från 49 kronor. Kerstin, vem tror du det var som gjorde fel i krocken vi tittade på i början av programmet? Var det Kurt eller var det Per? Ja, jag tror att det var Per som körde om som hade fel. Jag tror många, att det är många som har den uppfattningen. Den här olyckan inträffade precis här på en stor och bred väg, en huvudled. Här kommer en mindre väg med skyldighet att lämna företräde. Tydligare än så här kan det väl knappast bli. Vi ser skyltarna. Men kan man missförstå det här? Ja, det kan man tydligen. Bil A, den som kommer på den mindre vägen, körs av lantbrukare Kurt Andersson. Kurt är på väg till sin bror, en färd på cirka 15 mil. Kurt kör inte ofta så här långa sträckor. Det blir mest till affären och andra närliggande mål. Den här vägen är ny för Kurt. Han brukar ta en annan väg. Men den håller han på att reparera nu i höst. Kurt tar det alltid mycket försiktigt när han är ute och åker. Bil B. I den sitter Per Bengtsberg. Veterinär som har bråttom idag. Ska hinna med flera besök och är försenad. Typiskt nog är vägen lite kurvig här. Och nu har han hamnat bakom en som inte alls har bråttom. Och som han inte kan köra om. Inte minst på grund av alla mötande bilar. Per är nu verkligen irriterad. Tänk att folk kan ligga och lusa så här på vägen. Men snart kommer en rakare väg, det vet Per. Och där kan han äntligen köra om. Kurt börjar nu närma sig den stora vägen där han ska vika av till höger. Ser skylten om skyldighet att lämna företräde i god tid och sakta ner. Kurt ser sig noga för. Det verkar klart. Inga bilar från det hållet. Och åt höger är det rent på den här sidan vägen. Men nu kan äntligen Per köra om. Samtidigt som Kurt svänger ut på vägen. Då är frågan, vem hade fel? Lennart? Ja, rättspraxis är mycket entydig. Den som kör ut på huvudled är skyldig att lämna företräde åt all trafik på huvudleden. Och all trafik, det innebär oavsett var trafiken kommer någonstans. Även alltså trafik som kommer på fel sida. Så svaret är att det var alltså A som är skyldig till den här kollisionen. Men B kör ju om. Har inte det någon betydelse?
Nej, det har ingen betydelse, men jag förstår Lisbeth att du får väl den invändningen ofta att A säger att inte fick väl B köra om här inte. Ja, det är det vanligaste. Att A säger att det är förbjudet att göra omkörning i korsning. Ja, men det är ju inte det, därför det här är ju en huvudled så att den här omkörningen är ju tillåten. Ja, man försöker förklara det, men då säger A att ja, men B kommer ju på fel sida. Jo, men fel sida är ju inte i den här situationen tillämplig på det sättet som i normal möteskollision, utan det här är ju en situation som händer i samband med utfarten på huvudleden. Så det argumentet håller ju inte heller. Nej, sen tycker jag att B måste ha kört kolossalt fort. För när han kom fram till korsningen så tittade han till höger. Fanns inte B där? Nej, men det hänger kanske samman med att A nu gör som vi alla gör. Tittar vänster, tittar höger och så sista blicken blir åt vänster. Och så tar det lite tid att komma igång och under tiden så hinner B komma upp som alltså kommer med landsvägsfart här. Vilket innebär att uppmärksamheten kanske borde vara lite bättre från A-sidan. Det här är väl ganska allvarliga kollisioner, förstår jag. Ja, det är det. Många landsvägsolyckor och den här typen av kollisioner innebär ofta svåra personskador. Mm. Men tror du ändå inte att sympatierna ligger hos A? A ser sig för och kör väldigt försiktigt. Ändå är han skyldig. Ja, jag har full förståelse för det, men det här är en huvudled och vi måste ha klart för oss att på en huvudled så går ju 99% av trafiken rakt fram i bägge riktningarna. Och den som ska in på huvudleden, han bryter ju det här mönstret. Och vi måste alltså lägga, och vilket rättspraxis har gjort, ett mycket stort ansvar på den som ska in på huvudled. Men man kan väl säga så här att suttit jag i fordonet B så kanske B kunde ha tänkt med lite fantasi och sett att A står här. Och tänkt att jag får räkna med att A kör ut. Ta med det beräkningen, hålla igen och inte göra den här omkörningen. För att vi fortsätter att tänka, vad har B för nytta av att han hade rätt i den här kollisionen när han ligger på sjukhuset. Så att vi kanske skulle köra med sunt förnuft och omdöme så att vi inte behövde använda juridiken. Men tanken med den här serien nu som vi har kört 4 gånger har ju varit att visa vad som händer när vi måste använda juridiken, vilka vållande regler som gäller. Och det hoppas vi att tittarna har fått glädje av. Tack för det, Lennart. Välkommen säger jag till Kjell Berggren från försäkringsbranschen. Du var med oss när vi inledde den här serien och nu ska vi ta och summera upp den. Vi valde 4 vanliga krocksituationer, men varför valde vi just de här egentligen? Ja, det bygger på försäkringsbolagens egna erfarenheter av i vilka ärenden som man får diskussioner och lite meningsmotsättningar om resultatet i skaderegleringen. Och dessutom så har vi fått intrycken förstärkta av att det är den här typen av ärenden som förekommer flitigt i de överprövningsinstanser som bolagen har, nämnder och kundombudsmän och så. Och inte nog med det, ni har också gått ut i en stor SIFO-undersökning nyligen. Ja, vi gjorde en SIFO-undersökning för att då få ännu mer klart för oss hur läget egentligen är. Och vi har alltså frågat med hjälp av SIFO då 1000-tal personer. De har fått se bilder på de här 4 situationerna, fått förklarat vad som egentligen händer. Och sen har man ställt 3 frågor till de intervjuade. Hur skulle du köra? Vems är felet och varför är det just den förarens fel? Och vi ska titta på resultatet där i ett par av situationerna. När det gällde vem som skulle lämna företräde i T-korsningen så hade 3 av 10 fel. Är du förvånad över det? Nej, det stämmer ganska väl med våra intryck. Det är tydligen så att högerregens existens och betydelse den har folk inte riktigt förstått när det gäller T-korsningar. Och därför så är det så pass oroande så att 3 av 10 har alltså inte förutsättningarna klara för sig. Går man till en vanlig fyrvägskorsning så är situationen den att 2 av 10 är inte bekant med hur högerregeln ska tillämpas. Och omsatt i 1 på 5 alltså så är det ju ändå ganska många som då inte är klara över en så pass grundläggande regel. Det är allvarligt med andra ord. Ja, jag tycker det.
Vi tar en annan situation där det blir ännu mer tydligt. Det är i den här situationen där första bilisten svänger in på en liten väg samtidigt som den andra påbörjar en omkörning. Här har 7 av 10 svårt att avgöra vems fel det är. Det måste väl vara förvånande? Ja, siffran är väldigt hög. Högre än vad jag trodde den skulle vara till och med. Men att det här är ett av de mest missuppfattade situationerna, den saken har vi ju känt till. Och det är ju det här som också då ganska klart visar att det har varit viktigt att kunna göra den här serien i Trafikmagasinet som illustrerar de här 4 olika situationerna. Hur ser egentligen bilen ut efter vintern? Ja, små skavanker växer snabbt om man inte gör någonting åt dem direkt och då kan det bli dyrt. Men det är inte så märkvärdigt att ge sig på dem direkt. Ja, små sår, det ska man inte förakta, det säger ordspråket, och det gäller i allra högsta grad bilens lack. Sådana här små stenskott på huven, det blir lätt stora rostrosor och då kostar det stora pengar, och det vill vi inte. Ska du ta hand om sådana här stenskott så ska du börja med att skaffa dig en stenskottspatron. Den hittar du inom tillbehörshandeln. Och den här stenskottspatronen ska du givetvis skaffa i bilens originalkulör. Under locket så hittar du en liten pensel och med lagom färg på penseln är det bara att droppa i en färgdroppe i stenskottet så att lacken åter blir hel. Men det gäller att vara stadig på handen så man inte kladdar ner hela ytan runt omkring stenskottet med färg i onödan. Har man lite mindre stenskott, ja då kan man ta till en sprayburk. Men inte så att man ska spraya, utan man ska istället göra på det här viset. Man tar av locket. Och sen sprutar man upp lite färg i locket. I den färgansamlingen så doppar man spetsen av en tändsticka och den har man spetsat till lite ytterligare. För små stenskott är det nämligen precis lagom med en sån färgdroppe från spetsen av en tändsticka. Det är bara att lägga i den färgklicken precis som vi gjorde tidigare med penseln. De här lagningarna kanske ser lite klumpiga ut, men när de har fått torka så kan man polera och vaxa dem och då syns de nästan inte. Ja, bilens lack är inte bara till för att den ska se vacker ut. Lacken har också en väldigt stor betydelse när det gäller att rostskydda, skydda plåten under lacken. Och för att man ska få ett så bra rostskydd som möjligt så gäller det att hjälpa lacken skydda plåten och det gör man med vax. Det finns på marknaden idag en mängd olika vaxpreparat, det ena bättre än det andra om man ska tro reklamen. Men vad som är bra och vad som är dåligt, det ska vi väl kanske lämna därhän idag. Vi kan bara konstatera att ett vanligt vax, det räcker alldeles utmärkt till. Hur man ska göra, det står på baksidan och du kan egentligen inte misslyckas. Sen bara ett litet tips. Glöm det där med massor av trassel. Det går alldeles utmärkt med en gammal handduk som är väl rengjord, tvättad i maskin några gånger, så har man en perfekt trasa för vaxning. Och vaxningsjobbet är faktiskt ganska roligt för att det blir ett bra resultat. Vaxa, ska vi säga, ett par gånger om året. När vaxar du din bil senast förresten? Vaxa i små partier åt gången, ungefär på 0,5 kvadratmeter. Stryk ut vaxet ordentligt och när det torkar till lite grann så är det bara att polera av med en ren trasa. Och vips har man en blank motståndskraftig yta. Skulle man ändå tröttna på att vaxa bilen så finns det mer bestående lackskydd. K2000 och Permashine är 2 sådana metoder. Det finns fler ska vi tillägga. Behandlingen tar några timmar att få gjord. Man måste lämna in bilen. Det kostar runt 1000 lappen det här. Fördelarna är att lacken inte oxiderar lika snabbt och framförallt så fäster smuts och saltstänk inte lika ordentligt på lackeringen. Så ska vi återknyta bekantskapen med Söderströmsamlingen i Malmö, en av Europas främsta bilsamlingar i sitt slag. Vår ciceron Carl-Gunnar Hammarlund har idag tagit ut museets dyrgripare på Ring Knutstorp. Ja, den här Bentleyn är en av de mest klassiska tävlingsvagnar som har tillverkats. Den är från 1925, har en 4-cylindrig 3-liters motor och på Brooklands nådde man faktiskt nästan 200 km redan 1925. Vi har här den så kallade prinsbilen. Det är en likadan bil som prins Bertil deltog före andra världskriget i Formel 1 med goda resultat. Det är kanske en av de mest kända tävlingsbilar som har tillverkats. Bugatti 35B, 8-cylindrig motor, 2,3 liter och centrifugalkompressor.
Däcken är ju smala i förhållande till dagens bilar och de var inte särskilt lätta att köra i höga farter. Det här var den enda bil som egentligen med allvar kunde konkurrera med förkrigstidens bilar på banorna med gott resultat. Många av de mest kända förarna före andra världskriget körde Bugatti 35B. Och så flyttar vi oss till 1951, en Bentley 6. Den här har man velat göra ändå mer sportig för tävlingsbruk i clubracing och har byggt ner den och ökat motoreffekten. Den ligger på ungefär 200 hästkrafter. Några av de absolut mest framgångsrika tävlingsbilarna under 50 år i ett och samma uppvisningsrace. 328 från BMW debuterade på Nürburgring 36, då med världsrekordhållaren på motorcykel Ernst Henne bakom ratten. Just det här exemplaret av Bugatti 35B har körts av Laszlo Hartmann, en av Ungerns mest framgångsrika tävlingsförare. Bentleyn med sin långslagiga fyrcylindriga motor blev speciellt framgångsrik på Brooklandsbanan och noterade också 4 segrar på Le Mans. Framför Bentleyn från 25 ligger Bentley 6 från 50-talet, en vässad och förfinad variant avsedd för bankörning, byggd i ett enda exemplar för enorma pengar. Här ser vi racets absoluta veteran, Bugatti Brescia typ 22. Av den finns inte många bevarade och de som finns står ofta upphallade på museer. Malmösamlingens veteran är ett tecken på att människor liksom gamla bilar mår bäst av att röra på sig. Det säger i alla fall Lars Söderström, som inte vill ha någon död bilsamling. Ja, ryktena om den här samlingen har ju varit många, från att den skulle flyttas till utlandet, och jag har ju blivit beskylld för en hel del. Men det är klart att när man får ansvaret plötsligt då, för en sån här stor samling, så vill det ju till att man tänker igenom ordentligt, vad ska jag göra med den? Och det har tagit några år innan vi har i familjen kunnat besluta oss för vad vi ska göra. Då har vi i alla fall kommit till den slutsatsen att det här är ju en levande bilsamling. Det här är ju därför det är roligt idag att kunna visa dem på Knutsåsbanan, för att vi kan ta ut de flesta av bilarna ur samlingen och köra med dem. Och det tycker jag är det viktigaste för framtiden. Ja, det är väl klart att man ser att det är en häck. Åh, oh, där är häckarna.
Såg du inte häcken? Vad är det jag gjorde? Tack för den här säsongen, säger vi. Och vill ni så ses vi igen i höst. Till dess, ha det så bra. Nej, men du, rattmuffen! Ja, visst ja. Era bilar från igår, idag och imorgon hittar du i min bilkanal på nätet och jag fyller på med nya klipp så fort jag hinner. Ha en bra dag. Hej då!